Så här blir min tolkning av april månads Mission Inspiration. Det var lite färg som skulle skrapas och sen skulle vi rita ett ansikte eller delar av det. Stämplar. Och sen skulle man sätta ner ett ord och bland annat var det att välja på time. Min tanke var lite det här dåtid, framtid och nutid. Man kan titta bakåt i tiden och man kan titta framåt. Men man lever här och nu. Men allting blir liksom en helhet. För utan historia och utan framtid så är det lite svårt att leva fullt ut idag. Tycker jag. Fortsätt gärna att titta på videon för att se ni hur jag gjorde min sida.